Hej och välkomna till ännu en vlogg. Oräkliga. Alltså den här veckan har jag varit så taggad på att vlogga. Men alltså idag, jag är faktiskt på ganska dåligt humör. Och det beror på min arbetssituation. Kommer jag säkert få sparken för det här. Nej, men jag tycker faktiskt att man ska få lov att berätta när man inte trivs så bra på jobbet. Jag tycker liksom om mitt jobb, jag tycker om det jag gör. Men allt annat liksom runt omkring just nu är ganska jobbigt. Och det påverkar mitt humör ganska mycket. Så humöret kanske inte är på topp. Men jag ska försöka att vara lite glad i alla fall. Jag ska få på mig lite smink i alla fall. Så jag känner mig lite levande. Jag ska försöka ta lite bilder till Instagram bara. Yes. Det var länge sedan och jag behöver lite material. Alltså det känns som jag typ så här har blivit jättegammal för alltså att ta selfies. Alltså alla bilder blir så stela. Alltså jag tycker ändå att innan liksom jag blir bra på bild. Jag kan se bra ut på ett foto. Men alltså nu, alltså det är typ som att jag är 40 och typ bara alltså ni vet så här jättestela selfies. Alltså det är typ det enda jag får ut när jag tar selfies. Alltså det är hemskt. Och det är liksom lite jobbigt att hålla igång en Instagram om man inte kan lägga upp bilder på sig själv. Jag vet inte. Jag funderar lite på vad jag ska göra. Om jag kanske ska, jag tänkte om jag kanske ska gå på en promenad. Men vädret är lite så här. Det kan ju börja regna när som helst. Oj, förlåt. Vad är det? Oj. Är det fågel? Ja. Jag frågade Sebbe om han vill ha picknick till middag. Och det vill han. Så jag tänker att ikväll, efter han har kommit hem från jobbet, så ska vi köra typ ner till havet. Och så ska vi ha picknick där. Så jag måste bara hitta någonting som vi ska äta. Jag har tänkt att jag ska baka muffins idag. Så det ska vi ha med oss. Och sen någon matgrej. Ibland så önskar jag att jag bodde tillsammans med någon som älskade att städa och hålla ordning och allt sånt här. För liksom, både jag och Sebbe är såna här personer som bara slänger saker överallt och sätter saker allt och bara tänker att ja, men någon annan tar det. Men det är aldrig någon som tar det. Istället ser det ut så här, konstant. Vi har använt de här konstiga stjärnskruvarna här inne också. Så vi går inte att använda våra skruvdragare till dem. För vi har inga bits som passar. Så jag kan inte ta ner den här heller. Det är samma sak med en annan gardinstång som vi har. Så mina föräldrar kommer imorgon. För de ska hjälpa oss med lite andra saker också. Så då ska vi få hjälp med att ta ner dem. För Rogge har bits som passar. Katterna är jätteduktiga och är ute ensamma. Jag har dem ändå lite under uppsikt. För alltså vårt nät är ju inte helt säkert. Alltså de kan ju fortfarande
hoppa och klättra om de nu får för sig det. Så jag slår ett litet öga då och då. Jag håller på att tvätta alla textiler som vi har. Så filtar, blädar, gardiner, allt. Så att det är rent och fint när jag packar ner det. Jag köpte färskpotatis, de hade det på ICA. Jag såg det, vi var där igår så jag såg det var så jävla gott. Så nu idag så tänkte jag att jag ska göra en potatissallad med färskpotatis. Så jag ska tvätta av dem, koka dem, sen ska de få svalna. Och sen så ska vi ha på olivolja, rödlök och färsk dill, för det köpte jag också. Jag ska ju baka blåbärsmuffins. Jag blev jättesugen på det här om dagen så tänkte jag att jag skulle baka det idag. Och vi har blåbär som vi hade behövt ta slut på i frysen. Jag försöker göra lite så här rensning på grejerna som vi har. Särskilt i kyl och frys, särskilt frysen. För vi flyttar ju snart. Vet ni vad jag har köpt? Fröer. Dessa här har jag köpt. Och jag köpte dem på palettblad.com. De har massa fröer till massa olika palettblad. Den här Premium Sun Dark Chocolate. Den blir helt mörkbrun. Skitsnyggt. Sen den här Giant Exhibition Mix. Det var liksom en mix av lite olika färger. Och sen Wizard Jade. Jag för mig att det var typ, det var grön och så var det typ vitt i mitten. Eller så var det vitt runt om och grönt i mitten. De är lite olika, blir lite olika höjder. De här blir 30-35. Sen de här blir 50 cm. Och sen de här blir, de mörkbruna blir mellan 60-75. Så jag har lite olika storlekar på dem. Så de här fröerna ska jag sätta sen när vi har flyttat. Och så ska jag odla lite palettblad hemma. Man fick även med en sån här beskrivning på hur man gör när man sår palettbladen. Och här är hur palettblad ser ut om ni inte vet det redan. Det är ju en jättepopulär växt att ha i sitt hem och föda upp, höll jag på att säga. Så. Och det är kul också om man sår sådana här, man kan ju ha och ge bort i present till folk också. Här kommer min lilla Thema. Hon är jätteglad för hon får varit ute en massa. Du är helt kall. Kanske varit ute lite länge. Fryser du inte? Nu vill jag jättegärna att Sebbe kommer hem. För nu är klockan 2 någonting. Nu har jag varit ensam för många timmar. Nu har jag jättetråkigt. Han skrev att han hoppas på att han kanske kunde sluta lite tidigare idag. Så det hoppas jag på också. Här är de färdiga muffinsarna. Jag hade i lite lingon också för vi hade inte så många blåbär. Tänk att jag smakar den här lilla. Hoppas det blev gott. Så söt.
Kanske lite torr. Det var inte så många bär i denna. Men jo. Jag somnade nästan på soffan. Nu ska jag göra färdigt potatissalladen. Det är typ helt disigt över havet. Blommar fint. Alltså detta vädret idag. Inte jättekul. Jag ska försöka fokusera på att bara städa undan lite. Dammsuga lite snabbt. Och få undan lite skit som bara ligger överallt. Mina föräldrar skulle komma klockan 1. Sebbe har sån här typ handledarkurs eller vad det heter. För att få lov att övningsköra. Dagens outfit. Svart tröja, beige skinnbyxor, svarta strumpor. Spännande. Jag ska börja packa ner grejer. Lite filter och sånt här som jag har tvättat. Jag ska lägga det i sopsäckar. För det är lätt att frakta det så. Det är panik för skålen är nästan tom. Jag tänkte faktiskt rensa lite bland mina skor för att jag har inte tänkt att jag ska behålla alla som jag har. De här vill jag ha kvar. De köpte jag i höstas tror jag. Dessa också. De är ganska gamla. De hade jag typ i högstadiet. Men de tycker jag om. Siri, få upp ut ur lådan. Det var bra det går att rensa. För övrigt den här jävla möblen sitter inte ihop. Alltså jag blir galen. Jävla skit IKEA bajs. Nu kissar du inte där i. Nej, då blir jag arg. Då blir jag arg. Alltså mina gamla stålhättor. Från när jag jobbar på IKEA. Kanske inte, alltså. Det kan ju ändå vara bra att spara dem. Om vi skulle typ behöva hålla på och typ måla och någonting så. Förstår man inte de skorna? Eller jo, man förstår ju de skorna, men man förstår inte sina vanliga skor. Sebbe har fin skor och de ska han ha kvar, skulle jag tro. Alltså han får fan slänga sina vinterskor för alltså de är ju sönder. Han får köpa nya, alltså man kan ju inte ha samma jävla skor i typ 10 år. Alltså jag har såna här stövlar. De skulle jag ju aldrig ta på mig. Just nu. Men jag tänker att det kommer säkert bli skitmodernt sen igen och då kanske jag vill ha dem. Så de kommer faktiskt spara. Jag har ett par andra också. Som liksom har låg klack. Ja! De här skorna tycker jag är snygga. Ringar det? Nej. Sen har jag också ett par stövlar. Såna här. De behåller jag också. De här. Slänga. Får knappt ens på mig dem. Det är Sebbes skor. De ska jag kvar. Det är mina vinterskor. De här är snygga alltså. Jag älskar de här skorna. De är nya. Jag har köpt sandaler.
Så jag slängde de andra sandalerna. Det är Sebbes skor, det är Sebbes skor. Ja, det är bara dessa. Så de två ska vi göra oss av med. Här har jag skor också. De här vill jag ha kvar. Alltså jag skulle aldrig typ ta på mig ett par klackar. För alltså det är så jävligt obekvämt. Men jag tänker om man ska på ett bröllop eller någonting någon gång så kan det ju vara bra att ha kvar. Alltså jag förstår inte hur jag har kunnat ha så obekväma kläder på, skor på mig. Alltså jag hade högklackat liksom i skolan. Alltså på fest och sånt här. Alltså jag kommer ihåg när jag var i Magaluf så hade jag ett par klackar. Alltså jag tror fan att jag har slängt dem för att de var så in i helvete så jävla obekväma. Alltså de så här, där var en sån här, ja men typ som på de här skorna, så här över tån. Den här delen över tån, den liksom skavde in i min tå så jag fick en sån här riktigt köttsår. Så liksom jag fick sitta om dagarna när vi var på stranden och sånt här för det kom in sand i såna. Så fick jag sitta om dagarna och lägga handsprit i det här så att det liksom inte skulle bli infekterat. Men än då så hade jag de skorna på mig sen igen på kvällen när vi skulle ut och festa. Alltså det gjorde så ont. Och det var såna riktiga, alltså jag har fortfarande ärr på tårna efter de här sårna. Alltså skulle aldrig någonsin få för mig att ta på mig så obekväma skor nu för tiden. Dessa är jävligt snygga. De här röda. De är ändå helt okej. Och liksom ha. Det känns inte så mycket som klackar liksom. Allting är täckt av katthår. Alltså. Våra katter är överallt. De här tycker jag ändå är lite coola. Så de vill jag behålla. Även fast det är lite så här tantvarning. Så är de ändå coola. Alltså det var de här skorna. De här hade jag i skolan. Alltså i högstadiet och gymnasiet hade jag de här i skolan liksom varje dag. Alltså de är ju asfärg klack. Alltså. Jag hade aldrig pallat. Vi ska få den här bytt idag. För som ni kan se här är en stor spricka. Sen upptäckte jag att här är också en jättestor spricka. Så vi har tömt skåpet helt. Satt alla grejer här. Så att vi liksom inte ska tappa ut någonting. När den här väl är bytt och vi har en ny och tar oss ändå en till. Rogge är ju liksom hantverkare. Han, det kliar. Han jobbar med VVS så liksom han vet vad han gör. Så han kan ju liksom byta ut den här till oss. Utan problem. Han gör sånt här dagligen. Så han ska byta handfatet till oss. För det kommer liksom kosta oss typ 800 kronor. Det är bara handfatet vi behöver betala för. Om vi skulle bara skita i och lämna det liksom och det inte går igenom besiktningen och de ska göra det då så kommer det väl säkert gå på typ 4000. Vissa hyresvärdar är fan sjuka i huvudet och ska lägga på massa pengar och typ hitta på att det skulle ta typ 4 dagar att byta ett handfat för man betalar för det. Alltså nej. Så han ska göra det åt oss så att vi slipper betala för det. Siri, du får hoppa ner från bordet. Jag ska plocka. Hoppa ner. Hoppa ner. Hoppa ner. Hoppa ner. Hopp, hopp. Tack. Nej, du behöver inte gå upp där igen. Men, Siri. Hoppa ner. Hoppa ner. Hoppa ner. Titta på stolen. Nu ska vi flytta ner
utemöblerna. Har du varit ute? Ja. Det är jättetumt. Ingenting kvar. Varför ska du ha den här? Ja, de har ingenting att sitta på där ute nu. Så, tack så mycket för idag. Vi fick en för tidig inflyttningspresent. En sån här dammsugare. Nice. Och sen så fick vi den här eldstaden. Jag hade denna på mitt rum när jag bodde hemma. Och den är värme. Alltså det blir riktigt, riktigt varmt av den. Så vi ska ha den på balkongen. Så att det är varmt på balkongen även under vintern. Hallå Mise. Hallå lite Mise. Nu ska jag ta mig an sminket. Ska jag rensa ut. Nu tar vi nästa låda. Så, nästa låda. Jag fick rensat ut massa. Alltså jag typ slängde alla concealers jag äger. Men det behövs verkligen för jag använder ändå inte det. Okej, ännu en låda. Och här är allt det som jag rensade bort. Det är ganska mycket ändå. Men det är liksom... Alltså jag kan ju inte behålla massa saker som jag aldrig använder. Nu har jag fyllt 2 lådor med nagelgrejer, smink och hårvård. Och så värmer jag min vätekudde. För jag har jättemycket mensvärk. Så kan det vara. Det är sex på en månad, men då? Det var ju kul. Kan du spela nu? Jag tänkte jag skulle testa. Var det så roligt? Oj. I love you. I love you too. Mm. Min fina, fina tema. Alltså jag blev jättenöjd med mina ögonbryn idag. Jag tyckte formen blev jättefin. Synd att man behöver tvätta av det. Vi bytte inte vasken idag för att... det var lite konstigt med det, för när man stänger av vattnet. Det ska vara inne i vårt förråd. Då är det något sånt skåp. Jag tänkte inte på det så vi hade inte tömt förrådet. Och sen så var Roger inne och kollade och han sa det att han är inte helt säker på om det är där man stänger av vattnet för att så som de har satt upp skåpet. Det är liksom inte, det är inte godkänt att göra det på det sättet. För det gick tydligen inte öppna utan man var tvungen att skruva loss det och grejer. Så sa han det att det inte är godkänt att göra så. De ska komma tillbaka veckan vi flyttar. Och så se och öppna då om där sitter någon ventil eller vad fan det var. För att kunna stänga av vattnet. Jag tycker verkligen om den här rengöringen som jag köpte när jag var på hudbehandling. Alltså man behöver så lite. Alltså man tar så här. Det är till och med för mycket. Bara liksom aktivera med lite vatten. Lödra upp. Den luktar så himla gott. Och den är verkligen jätteskön att använda på huden. Och det jag har märkt är att den är jättebra på att liksom ta bort det här lite mascara-rester som inte helt har försvunnit när jag har använt oljerengöringen. Så tar den bort det där allra sista. Jag tänkte faktiskt lägga lite ansiktsmask. Så jag tänkte använda en lärmask. Jag använde en Have a Budgie. Sen så tänkte jag använda den här ansiktsmasken. Jag har inte använt denna. Jag köpte den när jag köpte någonting annat. På någon apoteks
sida. Så ska jag testa den. Så den här lärmasken tar jag bara där jag har mer oren hy. Sen så lägger jag den andra masken på resten av huden. Så lite multimasking. Ja, jag tror faktiskt att jag kommer säga hej då nu. Jag tror inte det blir så jättemycket kul. Men jag hoppas i alla fall ni har tyckt om den här vloggen. Nu börjar den närma sig flytten mer och mer. Så snart kommer det komma lite roligare innehåll. När vi väl har flyttat. Just nu är det ganska säkert. Och jag väntar bara på att vi ska flytta härifrån och flytta in i vår nya lägenhet. Men ja, som sagt, jag hoppas ni tyckte om vloggen. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa video. Hejdå! I sat down by the ocean, beside tears that I feel, fill up with emotion.